Hejsan allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. I denna video måste jag filma lite snabbt, för jag har på 54% kvar telefonen nästan. I denna video ska jag prata om dagen på praktiken. Jag kan först säga att det kommer inte vara så speciellt, för det hände inget speciellt idag, kan jag säga. Men jag kan snart ska jag skriva i min jobbadator. Det är en dator här. Ja, det är min jobbadator. Jag ska snart skriva i min jobbadator snart. Ja, jag kan berätta. Först skulle vi ändra ett lås på morgonen till en toalett, för många hade varit inne och förstört typ den toaletten. Och så gick det inte att ändra det. Och sen var jag jättetrött efter det. För att jag var uppe sent också. Och så blev jag väldigt konstig i kroppen. Och sen skulle vi åka, sen så gjorde vi något annat som jag inte kan minnas. Sen så skulle vi åka iväg, men då fick vi inte gå. Det skulle vara sådana här stora bilar eller någonting man åker, som man har, kan bära saker i eller någonting. Ja, och då skulle man blåsa en sån här för att veta om man hade druckit eller någonting. Och så funkade det inte. Nej, det var en dålig dag på praktiken. Det var den sämsta dagen, skulle jag nog kunna säga, för det gick inte som vi ville idag. Nej, ja, jag tror inte det är sista, och det är antagligen inte första heller. Ja, men så är det. Yes, jag håller min jobbadator här. Om ni undrar, snowcap står det där. Ja, så är det. Jobbadator, yes. Dator. Yes, min skoldator är hemma. Yes, så är det. Yes, ja, sådana här dagar var inte speciell. Jag faller inte för mig, nej. Men jag hoppas det blir bättre i framtiden. Och jag, igår duschade jag faktiskt lite bättre schampo. Jag tycker det blir fett ändå, jag vet inte hur. Nej, men det kan jag bara inbilda sig. Jag får rätta till det ibland lite. Ja, men det ser bättre ut i klippen där. Ja. Ja, men då får jag tacka för att ni som tittar på denna video. Måste jag gå och ladda telefonen, som ska skriva i min jobbadator till jag gillar och kommentera, prenumerera, spring på dem och dela, som minst ni aldrig säger. Glöm inte bort, ni är bäst. Glöm inte det. Hejdå!